Hallå på er och varmt välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Idag tror jag ni vet vad det är dags för om ni har sett både thumbnail och titel på den här videon. Vi ska göra en NAKD-haul och till er besvikelse så har jag faktiskt redan öppnat paketet den här gången. För att det var ett tag sedan jag fick hem grejerna och jag har velat använda dem för att jag har beställt så fina saker. Och jag tänkte att jag skulle visa dem i vanlig ordning. Och självklart så har jag en rabattkod till er. MOAHIT ger er 20% rabatt på hemsidan i 7 dagar från och med att den här videon har publicerats. Jag tror inte att koden gäller på rea men på allt annat. Och glöm inte att jag länkar till alla plaggen som jag visar upp i min beskrivning så att ni vet vart ni hittade och all info om koden och sånt står även där. Jag vill också tillägga innan vi sätter igång den här videon att det är vinter, det är mitt på ljusa dagen och det är så mörkt här inne. Alltså, watch this. Vad lätt det är att filma saker i dagsljus. Alltså, nej men helt ärligt, det är så tråkigt att det är så himla mörkt och att man inte får till bra content. Alltså, vad i hela friden? Hur som helst, jag ska visa er mina favoriter från NAKDs hemsida i alla fall. Och jag har beställt så mycket snyggt. Oj, oj, oj. Alltså vet ni, vi kan väl lika gärna börja på en gång med en sak som jag redan har använt så mycket. För om ni följer mig så vet ni att jag har börjat på ett extra jobb. Och då har jag med mig min matlåda, ibland har jag med mig extra skor, jag har med mig lite touch-up ifall jag jobbar 8 timmar så vill jag ju kunna toucha upp sminket. Ni vet, jag har med mig mycket grejer. Och därför så beställde jag NAKDs tote bag. Det här är Picked by Hanna Schönberg. Det är en otrolig väska som är perfekt till skolan, till jobbet, till every occasion. Det här är den perfekta handväskan när man ska resa. Alltså ni vet, man får plats med hela sitt liv här i. Den är så, så snygg och man kan ju också vika in kanterna så här om man vill så att den blir lite mer fyrkantig. Alltså, it's the perfect bag. Och jag älskar den. Och den är liksom helt öppen bara så här. Och sen har den ett litet innerfack. Perfekt att ha kort och nycklar och sånt i. Och sen bara, ni vet, kasta i allt. Och den är så snygg. Nej, men jag har använt den här typ varje dag sedan jag fick hem den. För att den är verkligen perfekt. Så det här är verkligen ett varmt tips till alla er som går i skolan, som pluggar, som jobbar. Ni vet, it's a perfect bag. I'm really excited about it. Näst på tur i min lilla haul. Jag har beställt 2 par byxor, 2 tröjor och ett par skor. Så jag tänker att vi ska styla ihop någon liten outfit. Vi kan väl börja med. Jag tror att det var Ida som hade på sig de här jeansen när jag var hos henne senast. Det är liksom ett par cargo inspired jeans. I den här otroligt fina gröna färgen som ni ser. Och så har de olika sömmar på sig så här. De här var så snygga på Ida att jag kände att jag behövde ha dem. Jag tror att det var de här hon hade. Hur som helst, de här ska jag sätta på mig och styla. Och jag har 2 tröjor. Och jag tror att vi kör på den här koftan. Alltså den här koftan är så fin och så mysig och perfekt nu till vintern. Tänk er att ha på sig den här på julaftonsmorgonen typ. Alltså så himla mysig och jag älskar knapparna, detaljerna på koftan, det här kabelstickade. Alltså det här är så mysigt. Låt oss testa det här tillsammans för de här färgerna, de gifter sig otroligt tillsammans. Sen vet jag inte om den här koftan och cargobyxor passar i stilen. Men vi ska testa det. Låt oss börja med koftan. Den är som jag tänkte mig. Alltså den är verkligen perfekt. Otroligt fin och härlig och mysig och gosig. Jag älskar den här typen av stickade plagg. För jag tycker att det är så himla fint. Och det känns så höst- och vintermysigt när det är lite kabelstickat, lite grovstickat. Och de här knapparna är så snygga. Alltså de gör väldigt mycket till den här looken. Och jag älskar också att man inte behöver ha någonting under om man inte vill. Nu har jag liksom ingen t-shirt eller så under och det lyser ju inte igenom. Men man kan ju såklart ha en långärmad under, en t-shirt under. Whatever suits you. Tycks! Cargo-byxorna, de är tyvärr lite för stora. Jag skulle tagit en storlek mindre i de här. Men jag ville ha dem lite oversized. Jag måste lära mig att när det står oversized på lappen så behöver man inte gå upp en storlek. Det är bara mitt dumma misstag. Men alltså, de är ju otroligt snygga. Och det här är ju ett par sådana jeans som man absolut kan ha lite oversized för att det är så jävla snyggt. Jag ska visa er i spegeln så får ni se lite bättre. Här ser ni ju dem. Alltså som ni ser, de är väldigt baggy för att de är lite för stora. De ska egentligen vara typ mid-waist och de är ju verkligen low-waist på mig eftersom att
jag har en lite för stor storlek. Men de är ju skitsnygga. Jag älskar sömmarna och själva fitten på byxorna. Jag kan verkligen se framför mig hur de skulle suttit i en mindre storlek. Jag tycker de är så coola och den här looken var bara så himla mysig. Jag tycker typ att det passar ihop. Och sen kör man typ en kappa över bara. So cozy. Jag gillar dem. Så tråkigt bara att jag tog fel storlek. Men that's my fault. Okej, låt oss gå över till nästa look. Och den här looken har jag varit så taggad på att få visa er för att den är dunder. Först och främst så har vi en så gosig tröja. Det är en off-shoulder tröja som är lite fluffig. Alltså, jag kan inte tänka mig bättre kombo. Jag älskar off-shoulder tröjor och den här som är lite stickad och lite fluffig. Alltså så mysigt. Nu är det svårt att visa när jag inte har den på mig. Men den här, den är så fin. Och till det så kommer jag styla mina absoluta favoritjeans som ni vet i ny färg. Jag vill ha en lite mörkare blå. De har en ännu mörkare blå som jag absolut vill ha i min garderob också. Det här är de absolut bästa jeansen som finns. Alltså jag kan inte säga det nog. Om det är någon gång som ni ska fynda ett par jeans så är det nu. För att de här jeansen, det är ett par lågmidjade, lite liksom rakare, vidare i benen jeans från NAKD. Och de är, ja men ni har ju sett mig i de gråa, i de svarta, i ljusblått. Jag älskar de här jeansen och jag har dem i både min vanliga storlek och en storlek upp, beroende på fit. Och nu tog jag min vanliga storlek, jag tog 32 i de här för att de ska sitta lite tajtare i rumpan och bli lite kortare i benen för att 34 är, de är lite stora. Men det är liksom, jag kan fortfarande ha dem. Den här kombon kommer bli så nice. Och den här koftan kommer också passa till det. Men, jag är så taggad på de här jeansen. För att jag har velat ha dem i en mörkare blå färg nu till vintern. And I got them. Så, låt oss byta om till det där. Och sen ska vi lägga på ett par skor och en jacka. Okej, det här är på en annan nivå av mysigt. Alltså den här tröjan är så fin. Alltså jag hoppas att ni ser hur fin den är i materialet och off-shouldern. Den är helt perfekt. Den är liksom inte så här jobbig off-shoulder som många off-shoulder-tröjor kan vara. Den är så mysig, gosig. Jag älskar ärmarna på den. Tänk er den här tröjan på julafton med kanske typ en röd eller mörkgrön kjol eller, ni vet, spice it up lite till jul. Alltså, I'm all for it. Att klä sig till vardags på julen men ändå liksom styla upp det på ett snyggt sätt med smycken och som sagt en kjol eller ha det här över typ en tight klänning. Alltså man kan verkligen göra väldigt mycket kul med den här tröjan. Och som sagt, nu har jag stylat den till de här jeansen och they are perfect. Jag ska visa er i spegeln, men först och främst, mina damer och herrar, så ska vi styla upp det här lite grann. Vi kan väl börja med att jag har beställt ett par skor. Och det här är också en sån grej som jag har känt att jag saknat nu på hösten. För att när vi går ut och partajar, eller vad vi nu gör, jag och mina damer, då kör ju jag öppna klackar när det är snö. Alltså no shame, jag bryr mig inte. Jag kör liksom en liten slingback i bak på klacken. Alltså jag, och vet ni, det går inte. Jag bara halkar runt och jag blir blöt i skon. It doesn't work på vintern. Så jag har bunkrat upp med ett par vintervänliga klackar som man kan gå ut i. Men man kan också ha de här till vardags. De är så snygga. De är spetsiga i fram och så har de en liten klack. Så det är perfekt att gå i nu på vintern när det kan vara lite halt. Dragkedja här på sidan. Alltså det är en perfekta sko till vintern när man vill liksom alltså vara lite snygg. För att nu har jag liksom strumpor här under som inte är så snygga. Men vet ni vad, man kommer liksom inte se det. Alltså de här skorna, nu babblar jag så fort. Men alltså de är så sköna. De är lite fodrade också så att de är jättesköna nu i vinter. Och så har man bara liksom ett par lite tjockare strumpor. Så kan man väl gå upp en storlek om man känner att man vill kunna få plats med raggsockor i. Jag har min vanliga storlek och de funkar perfekt. Men alltså, nej men. Ja, det här är så snyggt. Det ser liksom ut som att jag har mina vanliga klackar från NAKD som jag alltid har som är öppna, but I don't. Jag har varma, bekväma, inte så höga klackar på mig. Alltså det kan inte bli en bättre kombo, hörni. Och sist men inte minst, vi lägger till den finaste jackan. Alltså jag har använt den här så mycket sedan jag fick hem den, för den är så... Alltså den här jackan, hörni, den är så mysig. Och pälsjackor har ju blivit så himla trendigt nu igen. Och jag är så glad för det. För jag har alltid tyckt att pälsjackor är så snygga. Och när jag var yngre så hade jag pälsjackor i olika färger. Det var blått och det var, alltså ni vet, vitt. Jag hade pälsjackor i varenda färg. Och när det liksom dog, då skämdes jag. För jag hade ju bara pälsjackor i min garderob. Och jag tyckte fortfarande att det var så snyggt. Och så tyckte ingen annan det. Och nu är
vi är back on track med pälsjackorna. Och den här hittade jag på NKD och jag kände att den här är perfekt. Alltså den är så mysig och gosig. Alltså kolla på färgerna. Alltså man känner sig som ett djur utan att ha ett djur på sig. Really important. Men alltså, vad är det här för cozy look nu i vinter? Jag kan meddela till alla frusna kottar som jag där ute. Den här jackan är varm. Alltså den här pälsen, den är liksom så fluffig så att den står emot vind. Alltså det kommer liksom inte in någon kyla. Så att har man liksom en stickad tröja under, som jag har nu, då är man varm. Och jag älskar att ha snygga plagg som är varma så att man inte behöver ha på sig typ sin vinterjacka när man ska ut exempelvis. Jag har haft den här på klubben redan och jag ville inte ens ta av mig den. Även fast det blev så varmt så hade jag på mig den. Och då vet man att det är ett favoritplagg. Alltså förlåt. Kolla klackarna till. Hur snyggt är inte det här? Att det bara sticker ut en liten spets där. Nu har jag inte tagit bort den här också. Vad snyggt. Ja, det är den här plasten i alla fall. Men ni ser ju. Det är så snyggt. Och så har man bara en liten, liten klack. Alltså, hur perfekt. Och jeansen, ser ni hur snyggt de faller? Ni kan ju förstå varför jag älskar dem. Och de sitter så bra. Kolla här hur snyggt de sitter. I rumpan, i midjan. I love them. Och nu känner jag mig rik. Varför gör man det när man har päls på sig? Är det bara jag? I do, either way. Och den här looken, jag älskar den. Med tröjan, jeansen, klackarna på. Det här kommer ni få se på min Instagram. Det kan jag lova. För alltså jag är kär i den här looken. Jag tycker det är så snyggt. Och det är vardagligt, men man kan ändå liksom gå ut i det. För att, alltså det, ja, det passar till alla occasions. Jag säger bara. Den här jackan är to die for. Jag tycker alla borde beställa hem den. Om ni vill ha en snygg pälsjacka. Och där, mina damer och herrar, var allt för den här videon. Glöm nu inte min rabattkod MOAHYT som ger er 20% rabatt i en hel vecka från och med att den här videon har publicerats. Jag länkar såklart till alla plaggen jag visade idag i min beskrivning. Och ni får jättegärna gå in och följa mig även på Instagram. För där kommer jag ju lägga upp lite mer outfit content med de här plaggen. Så missa inte det och allt annat skoj som kommer på min Instagram. Om ni har tyckt om den här videon så får ni jättegärna trycka på en tummen upp och prenumerera på kanalen, så skulle jag bli jätteglad. Och jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Så ses vi i nästa. Puss och kram. Hejdå!